しょ。Now it's recording. Sorry, I forgot. Ställer in på självutlösning eller? I'm serious. Yes. Aha, gates. Jag vill åka själv. Åka själv. Ska kolla hål 4 så vi kan skicka ner den andra hissen. Ja. Lycka till! Ska vi ta en elevator tour? Ska vi ta en elevator tour? Men nu är det någon som väntar nere. Ja. Well. Får jag gå ner då? Det får du göra. Jag väntar här. Okej. Okay. Maskinrummet är där uppe. Härligt. Vi ses. Yes. Jag tänker prova på stopp. Du kan filma på mig när jag tar stopp. All right? All right. Oh, real level. No, it's my turn to make the classic landing test. Hey, what photo? Oh, perfect leveling. Thank you.
Okay, it's speed group. Då bara på. To the next set of lifts on same video.